recording. I thought it did. My recording. I thought it did for a bit, bro. One shot and he's dead, that fucking bitch. Move your goal. Ah, see, the Darius is a spawner box. Ah, hold on, it's good the animal, see it, it's like a log for chatting all day all the time. I think that's so cool. Det är bra smal jag är, men vad är det som också? There we go. Oh, you never found it, cat. Holy hell! Jag är plötsligt in bakom tog alla de andra. Vad ska jag cykla i livet? Nej, jag fick ingen flygare. Det var lite synd. Jag tittade på den där Fuel in the Flames och fick en kvalitör. Ja.
fitte! Ja, jeg glod så la han på. Prater på han. Oh, shit. Ja, det gjorde han på han. Nei. Jeg kan jo bare tøye rett frem av det, høy. Go driving, motherfucker! Oh, nu kommer det här kamikaze-bilen. Ja, det är gröna skyltar när jag stoppar så varje gång. Sen ju kan trappa och jag vet inte bra det ser ut. Ja, så. Drove it like he stole it.